Får man göra så med en golle? Ja, det är väl en väldigt, väldigt delad skola om man får lov eller inte får lov. Men jag har två gråa så jag tycker det är okej att ha en orange. Idag har du med en GMW 25. Den står här bakom. Vad kan du säga om den? Ja, den har jag köpt när jag var 6 år gammal, 1956. Den har jag plågat mycket i min dag. Många, många minnen med den. Det var alltid min traktor när jag var liten. Far hade majoren så var det min. Ja. Kört och flöjt med två skärer. Den har semester nu. Exakt, den har jag plågat mycket i min dag. Ja. Ja, jag har den i den patinan här, för annars är det inte min traktor för det här vanker som man har gjort under årens lopp. Ja. Har du behövt renovera den någonting? Nej, jag har aldrig varit nere. Aldrig varit nere? Nej, jag har då lite samtidigt för jag skulle justera ventilen efter den, för jag har inte gjort någon gång. Nej, den har aldrig varit nere. Men hur länge använder du den? Alltså, jag satte den in, jag tog ut den 15 och den hade stått 35 år in i en häststall och sen hade den stått lite här och var innan, va? Så den har varit pensionär rätt många år. Då när du tog fram den igen då efter de här åren, hur mycket krävdes det då för att få fila han brytarspitsarna sen startade han. Det var så pass alltså? Ja. Den har alltid gått bra med den i fjol när vi var på kaféet här då, flöda för gåsar. Varför det vet jag inte, har den aldrig gjort det. Vi går bort, nu kan vi gå bort och titta lite närmare på den. Ja. Vad kan du säga om det då? Är det... Ja, allmänt, ja. Det är mycket, ja, det sa jag, det har mycket känslor i den då. Ja. Det är ju patina på den. Den är inte så fin på den andra sidan för där har rimskivan alltid sprätat ut skit på. Alltså när man körde plöjde med den. Ja. Så stängde det där. Så därför bodde den lampan hela den sidan. Ja. Ja, tar du ut den mycket? Är det... Ja, jag har lös här vart år. Men jag har varit där sedan 15. Utom pandemiåret. Sen jag var i Borgeby bland annat. Ja. Så... Jag är ute och kör lite runder med den. Ja. När det inte är så långt att köra. Ska man köra cruising så går han från ett. Ja. Härligt. Vi tackar för att du kommer hit ikväll. Ja, vi tack. Jag har hittat en ny traktorägare här. Yep. Kör en Grålle. Ja. Vad heter du? Isak heter jag. Kommer från Hunsinge här borta. Så det är nära. Din Grålle, det är egentligen fel att säga Grålle för den är inte grå. Nej, det är det ju inte. Det är en Ferguson bensin. 53. Men den är Lamborghini orange, metallic. Eller pearl är det väl. Men annars är den standard i motor och allt annat. Så det är färgen som är ändrad. Får man göra så med en Grålle?
Ja, det är väl en väldigt, väldigt delad skola om man får lov eller inte får lov. Men jag har två gråa så jag tycker det är okej att ha en orange. Ja. Ja. Hur kom du på den här idén, alltså färgvalet och så, kom du fram till det då? Det är faktiskt inte jag som har målat den. Nej. Utan det är en annan som har målat den som har velat ha den i lite, vad ska man säga, rådstuk. Han har haft lite hotroddar och så här. Så han tyckte att det var häftigt med Lamborghini orange, det tyckte jag också. Så sa han att ja, det är en häftig färg helt enkelt, det är det. Sen har det spunnit vidare lite, vi har målat lite, vi har ett gäng mopeder, så vi har målat lite mopeder i samma färg och lite så här. Så. När var det i tid som denna? Den är väl målad för ungefär en 5 år sedan, så den är ju inte helt nyrenoverad. Och då är även kroppen målad, men kroppen är ju tid att göra lite vid igen, där är lite att önska. Men ja, där är några traktorer till, så det får bli lite vad tiden ger. Mm. I övrigt så är det original då? Ja, det är det. Det är en bensintraktor, 53 då, så den är original i övrigt. Inget konstigt, den är svensk såld. Där är lite dokumentation på den så, men nej, där är inget annat gjort vid den. Mer än att målat då. Lite nya däck här och ja, nej, annars är det fullt original. Lite hemmagjort avgasrör och lite så här, men annars så är det inget som skiljer dem från en annan Ferguson 53 liksom. Är du ute mycket och kör? Ja, rent för lite. Rent för lite. Jag skulle önska att jag var ute mer, men nej, det är för lite. Det är det. Det hinner bli dåligt mellan varven. Det är så. Det är alltid en pöl under när man har tagit ut efter ett tag. Så. Men då, det är kul. Är man inte lite rädd att någon ska kladda på lacken? Absolut. Absolut. Det värsta är väl, sånt här ställe är väl inga problem, men det värsta är väl någon öppen gård någonstans när det är 4-5 barn på motorhuven. Då är man inte super. Men visst, det går ju att måla om. Men det är inte kul. Det är klart man är rädd om det. Men det är man ju. Det är man ju. Ja, så en är en duktig som har målat, det är Pelak i Hörby som har målat den. Okej. Ja, så en duktig målare. Varmt rekommenderar om man ska ha målat saker. Det är bara att titta på den, så ser man resultatet. Har han målat någon mer av dina traktorer? Nej, det har han inte gjort. Det har han faktiskt inte gjort. Men han ska få måla en till faktiskt. Mm. Ska han få göra. Om han är sugen såklart. Ja, så, men de andra har du lackat själv då? Eller? Ja, jag har en jag håller på med och så har jag en grå som är färdig. Men jag håller på lite med motorn på den, där är lite småpill med motorn. Men annars är det en grå, den är målad, huv och skärmar är målat hos bilackare. Mm. Och resten har vi målat själva då. Så, men huv och skärmar är målat hos en riktig målare så att säga. Mm. Så jag vill gärna ha det att huv och skärmar ska vara målat. Sen är det också en del av skolan. Vissa tycker detta är, även om man målar det grått, så tycker de att detta är rent för bra målat. Ja. Det är ju en skola det man får. Precis, för det är så fint var det inte när det kom från fabriken. Nej, absolut inte. Absolut inte. Det är ju så. Men man får väl välja själv. Ja, precis. Så. Det är så. Man, ja. Ja, men det är ju, jag tycker det ser häftigt ut alltså. Ja, ja, men det är roligt. Ja. Ja, den sticker ut om inte annat. Mm. Och det är kul när man alltid retar man om bort, ja, kan man säga. Ja, chassit är ju guldkalvs färg så att säga. Mm. Så det är ju ändå lite. Det är lite gråligt på den. Ja, men härligt. Vi tackar för att vi tack fick störa dig lite. Tack själv. Tack.
ju Nils Gunnar Fredriksson här. En John Deere-legend får man nästan säga i Sverige. Det som inte du kan om John Deere är inte värt att veta. Man säger så ibland. Ja, precis. Jag sätter dig på pottkanten nu. Det är, inte, det är jag som säger det. Det är inte du själv som säger det. Men du har ju en AR Styled här med dig. Ja. Du får berätta lite om den. Den är ju i bländande fint skick här. Du har renoverat den från riktigt skrot om jag har förstått det hela rätt. Den blev ju hämtad här i det läget. Ja, och var... Var var detta och när var detta? Den kom upp ifrån förra anhalten. Det var upp i Östergötland hos Fallén. Och den har gått här nere i traktorna från början, ja. Så den blev exporterad upp. Men, jo. Och då det var helt ideella då när du... Den ja, det ser ut så här, som man ser där. Den låg i skroten där med bara själva växellåshuset. Det var ingen motor, utan det var, ramen fanns just den här nere och en framaxel. Men sen var det inte mer. Så det här med motor, det hade jag hemma på lager. Så det ordnade sig med det. Och sen har jag köpt en del delar, huv och grill och skärmar och en del andra grejer i USA. För det finns nästan inga delar till en sån här. Den är svensksåld den här, liksom 10 andra. Det var 11 svensksålda av Styled AR en gång i tiden. Som blev sålda nya här. Sen finns här ett par till hos en samlare, men det är importerade på senare tid som bensinare. Det här andra var ju fotogenare. Mm. Hur lång tid tog det från att du hämtade den i det där skicket som du visade på bilden där, tills ja, den var så här? Ja. Det var ju avbrott en del, för det är ju flera år sedan jag fick hem den. Och sen tog det ju tid att skaffa delar i USA, så det stod still rätt länge. Men det har ju säkert lagt en mer än 500 timmar på, ja, säkert mer än 500 timmar på det. Och den är faktiskt inte riktigt klar i nu. Jag fattas ett par fjädrar till bromsspärrarna. Ja. Så jag har inte kunnat haft dem på, men jag har fått tillverka något, för det går inte att hitta i USA det där. Nej. Nej. De är alltid avbrutna och sånt. Och det är bara i norra några delarna av USA som man kunde köpa delar, för det fanns inte i söderöver i majsdistrikten, för det var ju en dragare detta här i vetedistrikten. Mm. Ja. Och Kanada var de vanliga i också. Har vi gjort ungefär 10 000 av den Styled. Det är där omkring. Stora drag. Du har börjat sälja av lite av din samling, vet jag. Men, jag sålde en BN. Jag sålde en BN nu för några dagar sedan. Ska upp till Dalarna. Oh, ja. Men det... Nej, jag avyttrar en hel del, för jag har hållit på nu i 32 år. Kämpat med såna här. Ja. Och nu när det blev problem för mig, jag fick vatten i vevhuset, så
så gick jag nästan in i väggen på det. Det tog ett par år innan jag fick reda på vad det var. Och det var så otänkbart, så det var ju toppackningarna som det var defekta. Det läckte igenom mellan plåtarna i toppackningen, läckte det in vatten i stödstångshålen. Och sedan, ja nu vet jag hur man åtgärdar det, men... Så det hände på flera traktorer du hade renoverat? Och... Ja, det var fem traktorer som fick sådana packningar som var defekta. Mm-hmm. Så man var nästan i upplösningstillstånd. Ja, jag förstår. Jag sålde av flera objekt bara för att jag orkade inte med det. Nej. Den här, är detta en av de senare du har gjort färdigt då? Ja, det kan man säga. Ja. Ja, ja. För det var i våras någon gång. Den blev i detta skicket. Så är det. Nu har jag ett par objekt till. Men de ska jag bara precis få igång och fixa till så det ser någorlunda ut. Sen får det vara slut med, ja. Med det där. Jag blir ju strax 86. Så att, lagret då? Du har ju mycket att dela med. Ja, jag har jättemycket. Men där är antagligen någon som vill överta det sen, skulle jag tro. Ja, jo, då kan jag också tänka mig att det. Ja. Jag har rätt mycket. Jag har många ton med reservdelar. Ja. Men i och med nu att dollarn har blivit så dyr så har det inte blivit så mycket åkande till USA. För när man ger nästan 12 kronor för en dollar, då kan man hålla sig för garv. Ja. Och så har priserna gått upp i USA också. Hur många gånger har du varit i USA och köpt delar? Ja, det var nu för ett år sedan var det den 50:e gången. Ja. Häftigt. Men jag vill helst dit en gång till och två. Ja. Men då har det varit det här intresset har ju varit väldigt givande då. Alltså det har gett dig mycket under de här åren. Ja, det har det. Många vänner har du fått med, tänker jag. Ja. Man är rätt så känd. Och det är den som är orsaken till det egentligen. Ja, just det, där har vi den G-traktorn. Den har du berättat om hur du... Var det en av de första du körde, va? Ja, jag var 15 år och fick köra en sån stor traktor som den 1954 började jag på våren. Och det är den som är orsak till allt elände. Ja, just det. Ja. Ja, men häftigt. Ja. Vi tackar dig, Nils Gunnar, för vi fick störa lite. Okej. Tack så mycket. Sven och Nils Svensson för GMV 25 i patinerat skick som står mitt. En stor applåd för dem. Ja, en liten goodiebag med present från Opel-maskiner och lite grejer från Tractor Power också. Det är systembolaget som tar av för plaskar som gör inte det. Och... Varsågod. Och då kör vi första platsen här nu då. Den går då till Nils Gunnar Fredriksson och hans John Deere AR. Snyggt jobbat, Nils Gunnar. Och så har vi då andra platsen som går till Anton Brunberg från Trelleborg med Ferguson Guldkall från 57.